Follow fire, Mike! Hej på allihopa! Välkomna till Fire Mike testar. Idag tänkte jag testa så här. Knoppers mjölkchoklad. Ta sin i hand. Se hur den ser ut där inne. Påminner lite grann om en kexchoklad. Men det är många trevliga fyllningar i den. Jag vet inte om ni kan se det här, men det är rätt många olika. Se om den smakar lika gott som... Ja, luktar gott. Rätt god ändå. Känns det så vad smak. Men det är inte vad den smakar. Det är nog gott krämfyllningen. Och hasselnötter. Det är därför de var så pass goda. Stor och god. Den var fyllig i smaken. Mycket smakade av hasselnöt, vad jag har sagt, lite krispigt. Nougatkrämen var jävligt god i den. Så att sötman var jättefin, så att ja, den får lätt 10 av 10 faktiskt. Den var riktigt god. Så hittar ni den så köp den och testa. Ha det riktigt bra med, så ses vi i nästa video. Tjingeling!